Hej, välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Jonas Thurin och är kapitalförvaltningschef här. Jag tänkte gå igenom så här efter sommaren, inte så mycket vad som har hänt under sommaren, men mer vad vi står, vad vi ser framför hösten. Och en liten tillbakablick på varför vi tog av den där kurvbrantningen och kom den i USA. Och varför vi köpte growth-aktier under sommaren, för det hänger ihop med räntefallet. Och vi är väl kanske inte ensamma, hoppas jag, men vi tyckte att det var ganska enkelt att härleda att räntan skulle komma ner, och jag tänkte visa lite grann de faktorerna som ligger bakom, som självklart bevakar. Och lite nya modeller vi har gjort, high frequency-modeller, lite grann på volatiliteten som ändå finns i marknaden och så. Men metodiken är ju densamma. Om någonting så har vi byggt under sommaren en hel del high frequency liksom angreppssätt och synsätt på BNP. Så att i vår värld så blir nu BNP-prognoser mindre och mindre viktiga, utan det blir mer och mer viktigt att när det så fort du får in datapunkter sätta in det i ett kontext av en high frequency modell för en BNP-beräkning eller om man nu gör industriproduktion och något annat, för att kunna bedöma vad är egentligen vikten av den här datan betyder snabbare. Det där gör vi på daglig basis nu, så fort vi får in data som är markant. Exempelvis var inte förra veckans consumer sentiment data i USA markant ur ett BNP-perspektiv. För den släpar ju BNP-data nu, den leder ju inte vad folk de facto gör i konsumtion. Så att det finns massa olika sätt som man kan börja tolka den här datan som jag tror är ganska intressant. Men jag ska visa några exempel på det. Och metodiken är ju densamma gamla vanliga. Och det här är egentligen vår husvy då, där vi är fortfarande max överviktade aktier. Vi kan inte ta mer risk nu i portföljerna. Vi har kört det nu sedan april 2020. Vi har egentligen aldrig tvekat kring det här, utan vi kör samma sak hela tiden. Jag vet att det nu är lite populärt bland vissa storbanker att köra den här, det kan gå ner, det kan få en korrektion, men sen kan det gå upp. Problemet med det är när man förvaltar att det, då ska vi hitta en aktie som är lång, kort, lång, eller kort, lång, kort. Det blir en sån här optionstänk också, så är det en omöjlig prognos att göra någon produkt på. Så att vi står kvar vid den här vyn att vi kör med maxrisk och en stor allokering då, både till råvaror och aktier, underviktade då, räntor och alternativa. Alla delar av portföljen är just nu värde. Vi tycker att global growth fortsätter att klättra i den här supercykel hypotesen vi har använt. Vi tycker fortfarande att det finns mycket stöd i ekonomin för det, både fiskal och monetärt. Jag kommer visa lite grann vad vi står kring det där. Tittar vi tillbaka bara en månad så kan vi konstatera det att quality growth var ju vinnarna som hänger ihop då med den här räntenegången såklart, och value var den stora torskan. Vi hade ju förmånen att komma ur och allokera om igen, får man nästan säga, till growth i början av sommaren. Jag ska visa mer kring det där och varför det är så volatilt också. Lite prognoser där nere som är oförändrade. En sak jag vill belysa i presentationen, det är kronan. Kronan nu under sommaren genomgått ett paradigmskifte som vi tror är extremt viktigt. Med andra ord så har hela förklaringsvariablerna för vad som driver kronan förändrats. Det där är det händer alltid, och jag ska visa den här nerdy bilden som jag har på kronan som nu faktiskt har accentuerat då. Men för att sluta skjuta upp där, så kan vi konstatera att tittar på refraktionstraden då, man kan då tänka sig att när den här svarta linjen i den vänstra grafen sticker över nollan, då ska vi börja köra lite mer värde mot growth, och nu är vi då under nollan igen. Det innebär då att growth är så att säga the name of the game här, och det hänger ihop såklart med att inflationen och alltihopa prisas ner för tillfället. Den är ju, jag skrev det i veckobrevet den här veckan, det här är den mest genomgående inflationsspiken vi någonsin har sett i världshistorien. Och det står vi fast vid. Vi tycker hela den här inflationshysterin har varit ganska enkelt att inte bry sig om helt enkelt. Utan det här är snarare tvärtom. Det är väldigt intressant på hur genomgående den är. Ner till höger där kan man då se hur värde mot growth har gått, och om vi förenklar världen väldigt mycket. Och då kan vi då se att vi hade en period där growth gick väldigt mycket bättre än värde, och sen så var det tvärtom, och sen så flippade vi tillbaka till growth. De här flipparna kan man tycka att ja, det var en kul liten graf, men tittar man på nästa bild så tittar vi på kvoten mellan värde och growth ur ett mer historiskt perspektiv sen mitten av 90-talet. För vad som slog mig när jag började titta på den här var att vi skiftar ganska snabbt mellan värde och growth nu. Om vi jämför med den IT-boomen så hade vi kanske ett år på oss att komma i takt och komma rätt i gungorna. Nu har vi inte år på oss, vi har ett par månader topp för att komma rätt.
Det där ger en idé om att om vi har kvoterna så kan vi börja räkna hur snabbt den här kvoten förändras. Och det har jag gjort i den här vänstra grafen här nere. Och min poäng här egentligen är att skulle man normalfördela den här kurvan så att säga, där det är tidsserien sedan 95 i ett histogram som man har till höger, så har pandemin uppvisat de ytterheterna här i termer av hur pass mycket stryk man fick om man låg då i fel value mot growth. I båda ändarna. Så om man då tittar på den absolut, liksom, vad man kallar för whisken här ute och whisken här ute, så har båda de läsningarna kommit efter pandemin. Och det där är lite intressant, för det där tycker jag stressar det temat som vi har försökt belysa ibland, att VIX är VIX, totala marknadsvolen är inte så jätteintressant längre, tycker jag, för positionstagning. Utan det som är intressant där, det är ju volatiliteten mellan olika sektorer. Och den har varit skyhög, den har aldrig varit högre än under pandemin. Och den går snabbare än någonsin tidigare. Det där gör att komma lite snett i gungan, vilket ju vi bland annat gjorde under våren, då tar det tid att komma ikapp igen. Och det är det vi håller på med just nu. Då. Så att det här är ganska intressant att ha ögonen på, tycker jag. Det ger att den här idén om att värde ska då slå growth långsiktigt, den kommer då helt enkelt få skjutas på. Det är inte svårare än så. Refusionstraden har slagit runt igen. Det är growth som gäller. Och då får man helt enkelt lägga den här på kyla. Som jag skriver här, vi får vänta och vänta. Om någonting kanske vi såg ändå en falsk soluppgång för den här mean reverting-trenden. Det här är när vi kom då bättre i gungan, så gör att vi återigen börjar dra ifrån våra konkurrenter, vilket är kul då. Att konkurrenter tänker svenska storbanker och andra kapitalförvaltare, även utländska, och deras portfölj med 45% aktier. Det där ger då att vi kanske har gått 22-23% bättre än de som första 2018. Och äntligen då lyckas vi kunna liksom bryta den här trenden och komma tillbaka lite grann. Och det hänger ju upp såklart med att vår globala aktieförvaltning biter bättre. Den ger bra absolut avkastande såklart. Men vi gillar ju också slå världsindex som vi börjat komma tillbaka på sistone. Så nu tror jag sen första 2018 så tror jag vårt alfa så att säga är ungefär 25-25,5%. Vilket vi är nöjda med under de åren mot benchmark. Men vi stretar vidare för att komma tillbaka där vi var tidigare. Och sen vill vi passa på att tacka våra kunder. Vårt AUM har ju nu vuxit med 302%. Jag uppdaterade siffrorna i morse. Det är faktiskt lite mer nu. Men det roliga här är ju, och vi tackar väldigt mycket för alla kunder som har tillkommit. Och gamla kunder. Att det har vuxit väldigt bra av vårt asset under management då, med över 300% sedan 2018. Första 2018 ska jag säga. Och det är väldigt kul. När det gäller då vad som ska hända under andra halvan, för att jag märker det att man fokuserar väldigt ofta fortfarande på de negativa sakerna, vad är risk att jobba, men jag tror att en möjlighet för världsekonomin, det är kapitalinvesteringar. Det pratar vi om under våren, vi kan nu se tydliga tecken på att planerna för att öka kapitalinvesteringar har funnits sedan länge, men nu börjar de bita i ekonomin också, och det här driver ju BNP-tillväxten väldigt fint. Jag tänker också en miljö där vi måste bygga upp lager igen, för att lagren är ju borta av förklarliga skäl, det som har hänt i världsekonomin. Så att både lageruppbyggnad och kapitalinvesteringar är ju positiva för BNP. Så det här är en sak som vi tror man behöver kolla på under hösten. Det här drivs ju såklart av att det är extremt billigt och lätt att få tag på kapital. Vi kan prata väldigt mycket om att man drömmer bort policies, vi pratar tapering. Om man kan tejpa utan att det slår den reala ekonomin negativt, då kommer inte marknaden bry sig. För att det ska slå marknaden negativt så måste det påverka kreditlinjen, man måste få en likviditetseffekt eller någonting annat. Vi ser ingenting av det här idag såklart, det har inte börjat än. Utan snarare tvärtom ser vi nästan rekordnivåer på hur lätt det är att få krediter. Man kan ju nästan till och med börja räkna med att vi har nog lite grann av ett luftutrymme här. Vi kan nog tajta lite grann utan att egentligen drabba ekonomin, för att det är så extremt lätt just nu. Det här var ju hela politiken sedan 2020 och den ligger kvar och fungerar fortfarande då som bra motor till tillväxten. Vi har ju haft den här vyn sedan april 2020. Vi har inte ändrat den. Data fortsätter bekräfta den. Global handel då pikar ju, och det här är väl ganska enkelt. Vi vet ju det att bland annat svensk ekonomi och amerikansk ekonomi pikade ju vecka 15 i år. Så att hela den här piken som nu börjar bli lite grann av en diskussion tycker jag är lite svår att relatera till. För att
den har vi ju redan sett. Men ja, det är väl lite grann som det är. Jag tror att det viktiga är på vilken nivå vi kommer ur det, när vi så att säga bottnar i piken och det kommer tillbaka till. Men att världshandeln så att säga rullar över i termer av tillväxttakt, ja, men det är väl inte så där jättekonstigt. Vissa av indikatorerna har vuxit med 50%. Att vi kommer ner till 20% är ju inte någon katastrof för en börs på något sätt. Vi kan hoppa över den här bilden, men vi kommer tillbaka till mer nu att den här supercykeln som vi pratar om är ju därmed också väldigt så att säga alive and kicking, för att vi har så inga tecken än på att vi ska få en direkt kontraherande ekonomi, utan snarare tvärtom. Risken för en recession nu exempelvis är ju extremt låg, och det ska man nog komma ihåg när man tittar på den här diskussionen kring peak growth. En av de här sakerna som driver då är såklart pent-up demand och försäljningstillväxten som har kommit. Det här är gammal skåpmat, det är enkelt med uppdaterade grafer. Det som tillkommit här lite grann, det är ju den här tredje vågen såklart i pandemin. Vad som är viktigt här, det är såklart, om vi då lämnar humanitära och sociala aspekterna, så är ju studerar exempelvis den här bubblan vi såg i kinesisk tillväxt i pandemin, som ju nu har drabbat viss kinesisk data. Det är också lite historia, det vet vi ju. Men det är framförallt på hur kommer ekonomin hantera det här? Kommer man fortsätta sin reopening eller kommer man bara tajtare? Glädjande nog, det första som händer nu är att folk går inte tillbaka till jobb i samma utsträckning som man gjorde tidigare. Det är liksom gut-reaktionen hittills som vi ser i de här graferna. Det positiva ändå om vi tittar i den högra grafen här, när vi kollar på stringency för liksom restriktioner kring pandemin. Det är att det är väldigt få länder som har liksom infört en lock, vi ska inte kalla det för lockdown, men att man överhuvudtaget lägger in begränsningar. Utan tittar vi på spannet, var man ligger i spannet, så är det väldigt många ekonomier som fortfarande jobbar för en reopening, och totala EU i terms of stringency, inklusive Sverige, faller ju, vilket gör att termen då är positivt. Så att reopening fortsätter. Skulle det här vända, då skulle vi behöva tänka om kring hur vi ska hantera det och risken. Men så länge vi kan se data på att vi kan oroa oss som vanligt. Men så länge reopening fortsätter så är det som jag tror att marknaden kommer gå på mer än oro. Det här ger ju då såklart att det här är en gammal bild. Men tittar man då lite holistiskt på den här atlantspreaden som jag brukar säga. I och med att vi kommer tillbaka till kronan senare. Men vi vet ju det att när det gäller KPI så outperformar USA. Liksom, om du kan kalla det för outperformance. Men låt vara, amerikansk KPI blir högre än europeisk, vi har nominell BNP i USA blir högre, vi har output-gapet som är ett fantastiskt i USA, jag kommer tillbaka till det. Disponibla inkomsten i USA, total kross jämfört i Europa. Retail trade och unemployment rate är ju såklart stigande i Europa, fallande i USA. Så att allt det här tyder ju för att vi kommer få leva med den här relativa traden då mellan USA och Europa, både inom räntor och valutor men också börs. Och det märker vi i vår portfölj exempelvis, där vi har ganska stor vikt återigen på USA. Sen har vi då spenderat sommaren för att gräva lite i high frequency BNP-modeller, och glädjande nog så är vi nu klara så att vi kan då titta på BNP varje vecka och varje dag, beroende på hur pass nära det var. Och det här är extremt, tror jag, kommer bli mer viktigt för marknaden att titta på uppdateringen av de här modellerna än en enskild datapunkt. Sen finns det alltid datapunkter som är roliga att handla kring, typ någon från payrolls. Men annan data, ta faktiska BNP-utfallet, det kommer bli totalt ointressant, tror jag. Jag tror att marknaden kommer försöka jaga den här andra derivaten och ligga på framkant, och då är det den här världen man måste in i, high frequency-datan. Och tittar vi hur den ser ut då för USA här, både på year on year och kvartal på kvartal, så ser vi då att både USA och Europa peakar där runt vecka 15, vilket är inte så konstigt, men man fortfarande inte är nere på tillväxtnivåer vi hade innan pandemin. Där ger ju att den här supercykel-idén fortfarande lever, för att om vi planar ut USAs ekonomi, och nu bara leker med tanken på att vi växer med 10% i kvartalstakt, det kommer inte hålla. Men i och med att vi inte är under det än så länge, så är det ändå den världen vi lever i. Det är det momentumet ekonomin har för tillfället. Då är det förstås det extremt bra för börsen. Jag kommer tillbaka till prognoser för vinster och annat då, som ju, nu höll jag på att säga, vägrar komma ner, men de är positiva då och väldigt, väldigt, det är väldigt, väldigt bra. Det här gör att heatmaps då, det här är bara för produktionen, blir ju mer och mer positiva för alla regioner. Och om vi då öser på här nu med data. Så uppe till höger har ni en annan Fed-data som är ungefär 3,500 tidsserier som också visar den saken att vi hade då en extrem kollaps såklart. Vi hade en extrem rebound, vi har en peak, återigen den är gammal.
Och det här innebär ju också att vi har då en extremt mycket mer data som visar den här growth trajectoryn. Och det som är så kul är att det är tusentals tidsserier som stärker den här bilden. Vi har då den här kollapsen i pandemin. Vi har då en rebound och sen peaken då som då var i vecka 15 ungefär. Och sen när vi ramlar ner igen så är vi på nivåer som är då över det vi hade före pandemin. Och det där är extremt intressant för börstillväxt bland annat och vinsttillväxt. Det här är en Fed-indikator. Vi kan titta på OECD, vi kan kolla på alla olika indikatorer. Vi kan titta på National Bureau of Economic Research. Alla har den här typen av bilder när de tittar på data. Varför jag tycker att det är intressant att beakta det att ekonomin måste bromsa från de här nivåerna vi hade. Vi kan inte växa amerikansk BNP, vilket vi gör nu, med 10% i innestående kvartal. Kvartal på kvartal på kvartal. Vi måste komma ner till en bättre och mer uthållig nivå. Men som det ser ut nu så är vi inte där än. Och det intressanta där också blir då, borde inte det driva inflationen? Mitt svar på det är nej, inte mer så än vad policymakers vill att det ska göra. Och jag kommer tillbaka och visa varför, hur det där hänger upp. Men det där ger ju då att recessionsrisken nu är 7,9% om man nu ska vara lite nördig. Och som jag skriver lite elakt här till vänster, jag tycker att det här inflationshysteria-campet har nu bytt camping ground och har nu slagit läger i peak growth-hysteria-lägret. Men kom då ihåg, peak growth var vecka 15. Då såg vi det. Sen har marknaden hanterat det här. Peak growth som epitet eller tema kommer inte driva risk i marknaden. Det drev risk i marknaden för länge sedan, men det är vi klara med, så att säga. Och det här är en Goldman-modell som visar samma sak. Man kan nöra sig vidare och kolla på en Nowcast-index som vi själva kör. Vi kan kolla på lite olika Nowcast-modeller. Det är intressant när man tittar på de här under innevarande kvartal, ska jag poängtera då. Det är ju nivåerna vi ligger på, att vi ser inte den här kollapsen någonting. Och när man pratar om peak growth, som ni förstår, så när man tittar på de här så är det svårt att se en peak här, för att den är ju återigen, den har varit i modellerna, den är så att säga done, utan snarare handlar det här om en väldigt bra och bra supercykel, vilket gör att vår tes är att börsen kommer fortsätta traggra på uppåt. Det är lite grann som Steady Freddy, om man ska kalla det för det. Det är väldigt svårt att stoppa den här börsen. Vi kan kolla på veckocharts här i USA mot Tyskland, men det här är mer intressant om man tänker typ relativa räntetermer, relativa valuta och annat. Men återigen, nivåerna som vi befinner oss på jämfört dagens nivåer med de före pandemin är ju helt fantastiska. Det här är vår egen high frequency-modell som lagt mot, som bygger på 217 datavariabler som också bekräftar den nuvarande tillväxttakten. Då. Så att det är inga konstigheter här med att det fortsätter med positiv tillväxt. Och det här hjälper ju börsen då såklart. Som ju då mysteriskt nog peakade i årstillväxt ungefär samtidigt som BNP-modellen med andra ord, vecka 15-16 någonstans. Men återigen, det här handlar ju om att om supercykeln får rätt eller inte. Hittills så tycker vi fått bra bekräftelse på att det faktiskt fungerar. Då den här bilden då, som ju sammanfattar lite grann det argumentet vi gjorde under våren, att vi eventuellt har ett nytt Washington-konsensus. Med andra ord, policymakers kommer göra allt de kan för att öka sin BNP-tillväxt. Man kommer kapp den potentiella BNP-tillväxten och överstiger den betydligt snabbare och betydligt mer än man gjort hittills. För man har ju haft fel väldigt ofta sedan 1980-talet på att man har kontraherat ekonomin för hårt. Nu tycker jag att man kan utse tillbaka och faktiskt ge Biden en enorm eloge, för att det här verkar vara totalt victory lap man har lyckats med här. Och tittar på till vänster här, så har ni utbudskapet som det såg ut för innan sommaren. Och nu då med nya data alltihopa, så ser vi då att utbudskapet kommer bli extremt mycket mer positivt, extremt mycket snabbare. Troligtvis kanske redan under 2022 att vi har ett positivt utbudskap i USA. Det här är ju en enorm eloge för att man har liksom verkligen lyckats parallellförskjuta amerikansk ekonomi. Kostat enorma stimulanser, absolut. Men man har lyckats med det här. Det här har vi ju inte lyckats med i Europa exempelvis. Det här ger ju då såklart som bieffekt att Fed kan höja snabbare än Europa, bla bla bla. Och så har man eurodollarn och relativa vinster att Europa. Så att det här får fina effekter. Men intressant är att du jämför prognosen hur det såg ut innan, när jag visade den här bilden senast, och hur det ser ut nu. På vilken enorm effekt man har fått och hur snabbt det har gått.
Så det här är ju en enorm eloge på att man har faktiskt lyckats parallellförskjuta då i den termen hela amerikanska ekonomin. Totalt sett då innebär det här att risker i marknaden, om man tittar på räntespreadade CDS-er, FX-vol, fixed income-vol, är extremt negligerbar. Ni ser den gröna tidsserien här, kommer inte ner igen, utan den hovrar på kring ett indexvärde runt 30-ish. Det här ger ju att ur det här perspektivet så finns det ingen fara för börsen att komma tillbaka till fler. Vi vet ju att stimulanserna faller som procent av BNP, precis som skulden gör i USA. Det viktiga då blir då financial conditions, och där vet vi till vänster i USA att den fortfarande ser positivt ut, medan det faktiskt då ser relativt lite sämre ut för Europa plötsligt. Det här är då skälet till att man då valde att bli lite mer dovish igen, och ni kommer se senare hur Kina har nu också börjat stimulera sin ekonomi igen. För man ändrar då kappan efter vinden ganska snabbt, så fort man känner att nu bet det lite för hårt, då måste man tillbaka och stödja ekonomin igen. Vilket då självklart gynnar börsen återigen då. När jag då längre tid ser så är det då på extremt gynnsamma såna här financial conditions nivåer då. Och dollarn då, så är vi fortfarande långa. Vi är ohedgade i alla positioner, och vi har lagt mer risk i dollarbenet under sommaren än tidigare på grund av paradigmskiftet, som jag ska visa varför. Men lite först då, kollar du på 3, 4, 1 year rates i ONIA OS, så ser man fortfarande då att när det gäller relativa inprisning av vem som kommer höja först, så är det fortfarande såklart att Fed kommer höja för ECB. Ingenting nytt har hänt här. Utan snarare spotmarknaden måste kanske komma ikapp räntemarknaden som sig bör, som det varit historiskt. Och då ska ju då eurodollar ligga närmare 1,15 än vad den ligger idag. Det som också är intressant är, om man då studerar 5-5 years i reala termer, är att marknaden nu har börjat höja åt Fed. Man har så att säga köpt Feds signaler om att man kommer faktiskt höja. Och då stiger den här kurvan. Och det intressanta med det är att här kan vi liksom mäta om marknaden tror på Fed och faktiskt prisar in Fed. Och det bästa stället att mäta det på, anser jag, det är 5-5 i reala termer. Så det här är en ganska intressant kurvutveckling faktiskt. Negativt för guldet, så den märkte priset, positivt för dollarn. Så det är inte så märkligt. Vi har ju då tyvärr enligt vissa sådana portfolio investment data ganska stora utflöden i Sverige. Triggades ju bland annat av regeringskrisen, där svensk börs ju gick på kraftigt dekis jämfört omvärlden. Sen släppte det när regeringskrisen var över. Så vi får se om flödena kommer tillbaka, men det är någonting som är värt att hålla i bakhuvudet. Och sen då den här lite mer nördiga biten, och det handlar ju per se inte om man är positiv eller negativ till kronan, utan mer om förklaringsvariablerna. Men jag försöker visa här är att vi har, och vi kan beräkna vad som driver valuta på en ganska granulär nivå. Vi vet att vi har varit i en period där kronan har handlat väldigt mycket med börs. Men då börsen upp, kronan upp, det är risk on, kan man kalla det för lite blasé. Det som har hänt nu däremot är att vi har gått igenom den här, vad kan man kalla för benchmark-barriären. Så nu vet vi att kronan handlar med räntespreadar. Det är det som förklarar kronan. Och är det så, om man då jämför USA, där marknaden köper att Fed ska höja jämfört med Riksbanken, vad som precis in här, så blir det ju så att landsbredden, som vi sett tidigare, så blir det så att vi får då ett sån här gravitational pull helt enkelt i dollarn hela tiden. Vi har valt att öka dollarexponeringarna under sommaren och försöker då tjäna pengar på det här benet också, förutom börsen då såklart. Eller räntan för en del. Så det här paradigmskiftet, det tycker jag är ganska spännande. Vi har väntat på det, vi har visat den här bilden tidigare, men det här är ganska kul att titta på faktiskt. Tycker jag. När det gäller börs då, köp för dig, så har vi return on equity, kommer fortsätta uppåt. Tycker vi är ganska enkelt att modellera, och det borde vara bra. Tittar vi på vinstutvecklingen från ett top-down perspektiv, så ser det väldigt bra ut. Skulle man gå in i detaljer här och ta fram då säljsidans aktieprognoser för 3330 bolag, typ ett världsindex, så ser man det på 6 månader, så räknar man med att börskursen ska gå upp ungefär 17%. Så det är fortfarande så att vi har väldigt positiva prognoser både från bolag, från säljanalytiker, top-down och bottom-up och alltihopa. Varför jag tycker hela tiden att man ska ändå ha det i bakhuvudet, att man måste gå emot marknaden, så att säga. Man hela tiden ska försöka hedga sig på nedsidan och vara negativ. Det är ganska dyrt. Och som jag har märkt då från vissa konkurrenter, när de går av eller går ner i aktievikt, så har de väldigt svårt att komma tillbaka, för att det blir ju, då är det ännu dyrare nivåer och så vidare. När vi tittar på marknaden nervös, så är det så att just nu så faller förklaringsvärdet av de här gamla vanliga fiskalpolitik, monetär politik, räntor, inflation. Och marknaden är inte dugg nervös, utan det är kavlugnt här, ska man kunna säga.
Så svaret på den frågan är marknaden är inte dugg nervös. Det jag räknar med och hoppas på här under hösten är att vi får flöden tillbaka till börsen. Vi har, som ni ser här i blått, ganska dåliga flöden för tillfället till börsen. Det spikar i vissa veckor. När så fort börsen går ner så är bottenfisket igång. Därför man ska alltid ha lite is i magen och kanske omallokera, men absolut aldrig ta av aktierisk under sell-offs utan vara mer konstruktiv. Det här hoppas jag på att komma tillbaka till mer stadig tillväxt då, men det är ju en kanske mer en önskan någonting annat. Tittar vi och modellerar flödena så kan man göra det på olika sätt, och när vi tittar på de modellerna så ser det ut som att vi faktiskt ska få tillbaka flödena. Så att folk kommer gå ur räntefonder, lite enkelt uttryckt, då, in i aktier, och det är ju positivt. Sentimentet är ju fortfarande såklart positivt för börsen. Riskerna är begränsade. Tittar vi på dagens börs så har vi både Mellanöstern och Kina då att handla om, men den underliggande likviditeten är ändå positiv. Så vi räknar då med eventuellt kanske en börsuppgång trots allt inom idag eller imorgon. Så det här är ganska spännande tycker jag, att titta på börsen utifrån det här. Och den här modellen var den som förutsåg botten 24 mars förra året. Och den bygger ju på hur man prisar in risk i likviditeter och i sådana här riktigt... Nördiga kontrakt kan man kalla det, men alfakomponenten, valutabasisen och räntespreadar och annan likviditetsprissättning. Tar man lite mer enkelt grepp, fear and greed, ja, vi är fortfarande i greed, inga konstigheter. Tittar vi på P-talet så har ju det bekräftat det vi pratade om under våren, att P-talet ska komma ner för att vinsten exploderar. Det är ju gammal nyhet, vinsten fortsätter se bra ut, streckat blott här i vår utsaga kring P-talet. Men i och med att P-talet bara kommer ner den här biten, givet att räntorna också kommer ner, så ger det här nu en ny bild av att börsen är faktiskt undervärderad om man kombinerar P-talet med räntorna och applicerar Feds värderingsmodell. Då har ni den blåa tidsserien här, då vi faktiskt då har en undervärderad börs för tillfället. Och det hade vi inte under våren. Vi var ju knappast övervärderade på något sätt. Jag ska säga att vi har varit fair, och nu har vi slagit ner till undervärderade. Och det är lite kul att ha med sig i tanken att det är ändå en undervärderad värld vi lever i, om man då värd i termer av S&P 500. Det där då får ju effekter, tror jag, så att institutioner då som köper börsen på eftermiddagar jämfört med retailpengarna som kom på förmiddagarna, så särskiljer man handeln förmiddag eftermiddag, lite smalare än så, eller ganska mycket smalare än så. Så får vi en bra index här på så kallad smart money mot dumb money, om man nu kan använda de orden nu taget längre. Poängen här i alla fall är att vi ser ett väldigt stort köpintresse på eftermiddagarna. Det där brukar leda börsen på uppsidan, med andra ord stora institutioner som kommer in och lägger sina stekar på bordet. Så, hyfsat nära close oftast. Det där tycker vi är intressant, den här indikatorn, den mörka här, är den mest positiva sen 2013. Nätdept eller margin debt är inte något problem heller. Jag vet att ibland brukar vissa kraxare säga att oj, kolla, den har peakat, men det måste se i procent av market cap, och då har vi ju knappast peakat. Så att det här handlar allting som man på så sätt relativt sett, så vi ser inga nedsidrisker här. Vinstprognoserna är till och med så att skulle vi modellera, kan vi säga att jag vill se samma peak där, såklart, som i ekonomin har sett sedan länge, indikatorerna har sett sedan länge. Det är lite intressant är att vinstprognoser fortfarande stiger och talar för kanske en acceleration year on year growth i börsen. Det här tycker vi är ganska spännande. Vi tycker att ett sätt att ha lite is i magen här, det är ju att vara extremt picky. Vi väljer ju ganska smala strategier som ni vet, och har ju nu senast köpt allt från cloud computing, nej förlåt, cyber security ska jag säga, och vatten. Och hållbart vattenproduktion helt enkelt, eller distribution och redistribution. Det där är ganska intressant och en väldigt dominerande trend just nu. Drar med sig lite utilities, men utilities är inte intresserade av, för att det har oftast problem med hållbarhet och annat. Men det händer intressanta saker i vinstprognoserna här. Kina då har vi inte haft. Vi har inte haft en aktienugn på ganska länge i Asien, och det är på grund av den här. Vi vet att de har kontraherat ganska länge, och nu börjar de studsa tillbaka med mer och mer stöd som ni ser här. Nu kan vi bara vänta på att börsen ska ner och bottenfiska och sen komma ikapp igen. Vi är inte så bekymrade med den här kreditimpulsindikatorn som jag vet att många slänger upp jämfört med världs-PMI och alltihopa. Man skulle kunna utmana det och säga så här, ja, men varför tittar vi inte på monetary conditions, för den bottnar ju och sticker upp nu igen. Jag tycker att de här har blivit lite blajiga, utan det intressanta tycker jag är att titta på den högra grafen här. För att direkt nu när vi hade lite sämre data än marknaden trott,
i Kina så var man där med repo facilitet och sköt ut likviditet. Det biter börsen på inom ett par dagar skulle jag vara ganska övertygad om. Det är så nitty-gritty man är nere nu i Kina om man agerar ekonomin. Jag tycker att det här kan bli... Ja, varför ska man använda den tidsserien, kreditimpulsindikator, varför inte monetary conditions exempelvis? Varför kombinerar man inte de här två? Jag gillar inte att använda de där två. Jag tycker att det är lite för enkel analys. Jag tycker att det här är vår egen monetary policy indikator. Jag tycker att den prickar trenden i börsen mycket bättre. Men med det sagt, be out. Vi har ingen avsikt att komma in igen, utan vi väntar på att se en botten först och se om den här klarar av att växa vidare. Givet då att man kommer att tillskjuta mer och mer likviditet. När det gäller likviditeten då, så ser vi att den här sticker upp den här tidsserien, så vi vet det att marknaden gillar att köpa börsen mer än att man gillar att sälja börsen, så likviditeten kommer på uppsidan, vilket är kul för då drar vi in nytt kapital i tiden. Så att när jag pratar om att vi är lite missnöjda med flödena, så är det fortfarande bra flöden, men vi vill ha mer i den termen. Den här är en sån här, jag gillar inte den här typen av, jag tycker inte att det är ingen analys, det här är egentligen bara en chart på Equity Investor Conference. Jag ville visa den av ett skäl. Det är faktiskt första gången nu som vi får mätningar av folk på köpsidan där man är mer bullish i USA än Europa. Man var där lite grann 2020, men nu är man där igen. När vi är över 100 så har man för avsikt att öka kapitalet. Det mörkblå här i USA, ljusblå i Europa. Och ni ser då, det är en total trendskift från tidigare år. Jag tror det hänger ihop lite grann med att landsbredsbild ni hade tidigare då, att folk inser nu att vi har ett drag i USA som vi inte har i Europa. Det kommer säkert gå bra i europeisk börs. Och vissa sektorer är fantastiskt bra. Men överlag så är det intressant att se att det här skiftet som kom nu här under sommaren. Call for traction inte? Jag vet inte. Men det är lite kul. Det är lite nytt. Sen har vi det här med KPI då, och räntor. Det första som vi har då med Doris envishet då hävdat hela tiden att stigande KPI är bra, för att stigande KPI och framtida EPS är ju väldigt starkt positivt korrelerade. Tar vi bara och förenklar bilden mellan en S&P 500 och KPI, så vet vi det nu att vi är kraftigt positivt korrelerade. Med andra ord, KPI upp, börs upp. Det är inga konstigheter egentligen, så har det ofta sett ut. Det är väldigt svårt att hitta perioder då stigande inflation faktiskt kontraherar börsen. Då måste man in i en sån här supply bottleneck som vi hade på 70-talet och 80-talet. Där är vi inte idag. Så jag tycker att hela grundtesen har varit sned från vissa i marknaden, ska jag säga då, som tycker då att KPI på något sätt är ett problem. Det här bygger då på att det är transitory, att vi inte får några större effekter. Jag tycker att det har varit väldigt transitory under hela tiden. Ett skäl är att vi kan inte se att inflationen tar fart. Marknaden prisar nu in en lägre inflation än vi hade nu under sommaren. Och vi vet då att Feds inflationsförväntningsindikator ligger då väldigt balanserad kring 2,5%. Jag tror att man kommer vilja att inflationsförväntningen ligger någonstans med 2-2,5%. Vi ligger alltså på nivå som vi senast såg 2014. Det här är inte en inflationsspik. Det här är inte en inflationsoro. Utan det här är så att säga, man headlines klarar inte av att driva prissättningen längre i break-evens eller tips. Utan det här är då, precis som Fed och, ska jag också då säga, en stor eloge till professionella prognosmakare och marknaden har sagt hela tiden, det är transitory. Man kan då mäta det på olika sätt. Man kan kolla på inflationsswappar exempelvis, 5-year ut då, som ju vägrar ta fart över den här 2,50-nivån. Professionella prognosmakare då, om man skulle göra en Aruba term structure, så ser vi det att man lägger faktiskt in lägre och lägre inflation längre ut. Så att man har köpt det här transitory från början helt enkelt, och prognosmakare nere. Så ser man att visst, vi har kommit upp från botten efter pandemin. Det är inte en skenande inflation vi pratar om. Vi är inte ens uppe på nivåer än som vi hade 2015. Så i vår bok så har ju kopin hela tiden sett transitory ut, med tanke på att om prognosmakare inte ser någonting annat, marknaden inte prisar in någonting annat och Fed inte vill göra någonting annat, jag ska visa för de manipulerar ju också inprisad inflation, då är det väldigt svårt att skapa en inflationsspiral. Då måste någonting annat ske, och då måste man då gå utanför marknaden, utanför policymakers, utanför Fed. Då ska någonting annat ske, och det ser vi inte riktigt få då varaktiga effekter. Och ett annat skäl till det här, det är den här gamla BIS-rapporten som vi brukar lyfta fram ibland när Bank of International Settlement sa det, att man får aldrig glömma det, att det här är ju en orkestrerad marknad. Vi vet att det finns x antal papper ute du kan handla, de manageras ju av Fed och Treasury. Det här är lite bökigt,
Men jag tycker, när jag försökte åskådliggöra med den här bilden, att efter pandemin eller under pandemin ska jag säga, då hade man enorm ambition av att få igång inflationen igen. Man korrigerade papperna, så supply and demand då i olika led, alldeles extremt mycket för att få igång inflationen. Och sen fick man det, jättefint. Man lät det rulla på tills man kom igenom 2,50. Pang, gick vi under den här tidshorisonten här. Förlåt, benchmark band kan vi kalla det för. Då man ströp marknaden och signalerade väldigt tydligt att hit räcker för tillfället. Och sen har man då managerat det här. Och den här resan är ju en enorm skäl till varför räntan också kör fast. För är det så att policymakers, inte är lätt det är ju inte, men de klarar av att managera marknaden i och med att de är ju självklart då, i och med att de är i marknaden kan markera och signalera väldigt tydligt så, och det får traction. Då har man ju väldigt mycket emot sig. Då har man inflationsswappar emot sig, då har prognosmakare. Då har det hela underliggande inflationen med lönetryck och allt annat att gå emot. Sen kan allt det här få fel och det kan vända. Men som jag brukar säga, att då tar vi det då. Innan vi ser det så är det en ganska hopplös position att sitta på. Och varför rullar räntorna över då? Ja, en sak som jag tror att man har glömt bort här lite grann, det är ju att skuldtrycket i USA faller. Precis som att QE faller och alltihopa. Det här är ju precis vad de har sagt från Treasury, precis vad Yellen har sagt. Precis som man har sagt när man kommer att hantera skulden, precis som efter Marshallplanen, vilket var att man hanterar inte skulden, man låter den ätas upp på ekonomin. Sen kan man tycka att det är bedrägligt, man kan tycka att det är fel, men själva skuldtrycket som procent av BNP faller och då pikar räntan. Så har skett historiskt, så skedde även nu. Så först och främst, första orsaken tror jag, det är att public debt som procent av BNP pikade och då pikar räntan. Det är ett skäl. Det andra är positionerna. Vi får inte glömma att kolla på spekulativa futures-positioner på treasuries, så har de varit väldigt långa. Marknaden vill helt enkelt få ner räntan. Man har positionerat sig för det, så det är ingen överraskning det här. Det är ganska lugnt egentligen med den här räntepiken. Och den tredje, lite bökigare skälet, det är det att allt det här får fel om det är så att vi får en varaktig inflation. Och hur mäter vi då det? Jo, inflationen eller inprisad inflation kan vi då tidsbestämma. Vi kan titta på 2-årshorisont, 5, 10, upp till 20 och så vidare. Sen kan man då, och det ger ju kurvor, och sen kan man då leka med kurvorna. Säg exempelvis nu att vi kollar vad är skillnaden mellan kurvan 2-5 år och 10-20 och så vidare. Man kan locka ur marknadens ränteben och hur man prisar in inflationen indikatorer för den faktiska spoträntan som ju då är 10 år. Så tänk dig att jag har en 10-årig nominell ränta i mitten och så kan vi approacha den med kurvor från bägge håll. Det är ganska, nu ska jag inte säga lätt att få tag på. Men till vänster här har ni en indikator, den mörkbruna där, eller svarta. Är vår indikator som bygger då på den här typen av kurvor jämfört då med rörelsen i 10-åriga räntan. Och ni ser ju själva att den här uppstudsen i räntan var ju fantastisk. Vi hade kurvbrantning på, vi tog av den. Och nu då lite grann så sitter vi och funderar på att det kanske är läge att lägga på en kurvflackning. Och helt enkelt då uttrycker vi för lägre räntor. Ni har en version till vänster, ni har en annan version till höger, ni har mot de facto nivå, för det är rörelse i räntan vi pratar om, i vänster och höger, i mitten har den nivån. Men det intressanta här är ju att vi måste ju få en enorm förändrad, inprisad inflation för att det här ska förändra sig. Och givet hur man in och manipulerar inprisning inflationen så är det svårt att se att det ska ske. Sker det, kommer vi agera på det. Men det här tycker jag då var ett ganska bra skäl till att räntan skulle komma ner. Jag gillar ju för att vi köpte growth-aktier under sommaren och hoppas på att räntan skulle komma ner, så det är ju biased i den här frågan. Vad händer då med kronan? Ja, inte så mycket, för att amerikansk ränta dikterar ju världens räntor och Fed dikterar ju vad ECB och Riksbank gör någonstans. Så att allt som händer blir ju egentligen bara en förskjutning, så att det stör ju inte kroncase på samma sätt. Men det är ganska kul tycker jag att se att den här... jag upplevde det ganska så att folk blev förvånade över att räntan kom ner. Men egentligen det handlar om att det var ju inprisat i break-evens trots allt. Strunt samma. Det är ganska kul det där. Sen har vi då veckan som kommer, och då är retail sales i USA tror jag marknaden är för negativ på. Så jag sticker ut huvudet med en lite mer positiv prognos för retail sales. Jag tror den kommer hålla sig över nollan. Marknaden tror på 0,5-0,6 ner. Och sen så har vi då en industriproduktionsdata som kommer. Där tror jag... det här var jättekul data att prognostisera och ta positioner på under studsen.
Nu ser jag att den här datan rullar över indikatorerna och jag tror att det blir lite inaktuellt att försöka handla marknaden på den här typen av data, tyvärr. Så jag har bara två makrobilder för veckan som kommer, för jag misstänker, troligtvis kan jag vara för tidig i det här, men jag misstänker att den här typen av trading kring de här datan, vikt av de här datan, kommer ätas upp av den här typen av high frequency data. Så det räcker inte med att titta på industriproduktion, man måste sätta det i ett kontext av en high frequency BNP-modell. Det är lite grann så vi börjar jobba mer och mer. Men vi håller kvar vid det här synsättet, för att vi måste ha kvar att se innan vi kan så att säga, anse då att den här typen av datarapportering eller kalendrar som vi själva gör kanske inte är så intressanta framgent som det har varit. Men det är ju mer en tanke. Industriproduktionen kommer rulla över, men det kommer fortfarande väldigt bra. Det kommer flacka ut sen i modellerna som ni ser. Så det är inga konstigheter. Och med de orden avslutar jag lite längre och ber om ursäkt för det. Men det är ändå första gången här nu på hösten och så kör vi igång nu en gång i veckan. Vi kommer också, alla de här bilderna finns på vår hemsida, finns på mina sociala konton. Vi kommer också göra en kortare makropresentation. Vi kommer också göra en engelsk version på grund av efterfrågan. Så att vi kommer tillbaka med lite olika konstellationer. Så jag bara hör av er till mig med frågor eller kommentarer. Annars så tackar jag så mycket för er tid. Tack och hej.